Tidigare så hade vi ju en säljkår som reste om varandra, vilket gjorde att vi kunde ha en butik som besöktes av två eller tre olika säljare från vår koncern. Och sen så behöll man det mesta av informationen själv, just för att vi hade inget gemensamt ställe att dela den här informationen. Hilding Anders grundades redan 1939 och har under den tiden fram till idag utvecklats till att vara den ledande sängproducenten i Europa och Asien. Vi är cirka 8000 anställda och har idag en omsättning på cirka 9 miljarder. Och har självklart en vision och ett mål att växa ännu mer utöver det. Under en arbetsvecka så har du ju flertalet olika typer av möten där vi har de viktigaste bitarna. Det är ju att vi har våra utbildningar. Där vi både har säljfrämjande utbildningar men också produktutbildningar så att våra säljare och butiker känner sig 100% trygga på Hilding Anders alla varumärken. Men vi lägger också mycket tid och fokus på våra butiksägare och butikschefer där vi just pratar om de taktiska bitarna. Vad är det som säljer och vad säljer inte? Vilka är det som leder? Ja, men det är Kungsgatan. Det är Kungsgatan. Ah. Vi för in all den här statistiken i vårt CRM-system för att också sen kunna tracka tillbaka tiden. För att skapa de här success stories med vilken butik fungerar bra och inte och vad de gjort annorlunda. Den digitala transformationen har ju underlättat vår kommunikation med kunderna väldigt bra. På det sättet att vi idag är mycket enklare att snabbt nå ut med nyhetsbrev, kampanjutskick. Det är ett väldigt tufft klimat ute på marknaden. Du behöver väldigt snabbt skifta fokus från en produkt till en annan, från ett sortiment till ett annat. Att snabbare idag kunna kommunicera med våra kunder vad som är aktuellt nu. CRM Online har ju underlättat väldigt mycket för vårt säljteam med att vi sparar all information på ett och samma ställe. Vilket gör att jag behöver inte söka upp min kollega för att fråga vad det var han eller hon gjorde för att lyckas på det mötet där. Eller hur de hade en bra regionsutbildning på en viss del. Idag klarar man ju av att istället gå in själv och söka upp den information man vill se och få inspiration av varandras arbete genom att gå in på en gemensam plattform.